God morgon. Mitt i coronatider så isolerar vi oss, sitter hemma, jobbar hemma, träffar inte mycket folk, vågar inte åka ut till köpcentra. Men vad man kan göra, det är ju faktiskt vara ute. Det är inget fel på naturen, här är vi långt ifrån varandra. Vi kan ut och njuta. I den här morgonen så är jag åkt till Härjare, är på Äppelnäsgrundet och ska gå ner och titta på ett nytt ställe jag aldrig varit på. Med litet spritkök, kamera och en spänd förväntan. Så härligt att äntligen få se solen och den bryter fram. Fortfarande är det kallt och några minusgrader. Nu kommer vi ner så att vi ser Mälaren titta fram. Det är en isfri Mälare. Ja, det är så mycket sol så det är nästan överflödade. Oj, här var det vackert. Det blir som en liten udde som går ut. Med en liten sandstrand här på vänster sida och vatten på höger sida också. Klockan är bara ungefär 8 på morgonen. Solen står inte så högt, 8:30 kanske. Vem bryr sig när man är ute så här? Nu kommer vi ner till en liten sandstrand. Nu är det ju högt vattenstånd så det syns kanske inte så mycket av den. Här har vi Mälaren. Fina iskulpturerna efter kanten. Det är så mycket istoppar som är frysna längs växterna på vattnet. Och så solen som lyser. Fin utsikt över Mälaren. Om man följer Upplandsleden längs söderut mot Härjare.